Tjena allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Jag tänkte bara flika in med en väldigt snabb liten informationsvideo så här på onsdag förmiddagen. Idag sticker jag iväg och jag ska iväg till Palma. Jag kommer hem igen den 17, det är alltså på nästa torsdag. På fredagen därefter jobbar jag, så att det kommer bli väldigt lite livestreams just nu. Jag hoppas att ni tycker det är okej. Jag kommer fortfarande lägga ut massa filmer under veckans gång. Idag har jag till och med även hunnit lira lite tillsammans med L22, så att det kommer material, det kommer bli bra, och när jag kommer hem igen så kommer jag verkligen sätta igång och streama igen. Så att försök hänga kvar, och som ni ser, jag sitter i linne, jag sitter fullt redo, nyduschad och klar och egentligen bara sticka. Så att jag kommer dra nu, och jag hoppas att ni har det bra. Glöm inte att likea, glöm inte att kommentera på alla videorna, glöm inte att dela med era vänner. Jag kommer fortfarande ha full koll på kanalen. Jag kommer försöka svara på era kommentarer nere i kommentarsfältet också, i den mån det går när jag väl är i Palma. Så att ni får ha en jäkligt bra vecka. Jag ska försöka ha en riktigt bra vecka och sola mycket och bli brun, så slipper man se så här blek ut som man ser ut i kameran nu. Ha det riktigt gott så länge, så hörs vi om en vecka. Ha det!